Magnus Hegström, förra veckan den var intensiv här med 4 matcher på 8 dagar. Hur är det egentligen att matcha så pass tätt? Det är samma för alla, men så bra tränare som vi är så ska det inte vara något problem. Vi ska kunna spela så här pass mycket. Det är klart att de som spelar mycket kan ju bli slitna, men det är samma för alla andra lag, så det är inga konstigheter. Veckan resulterade i 6 poäng och segrar i de kanske 2 viktigaste matcherna här. Hur skulle du vilja summera veckan rent generellt? Det är godkänt. Vi skulle ha tagit Djurgården också. Det känns så efterhand så här, men så är det. 6 poäng får jag nöjda med. Då tar vi sikte på 3 poäng imorgon när vi gästar Färjestad istället. Ja, det är tanken. Vi är förberedda. Vi har haft 2 bra träningar nu efter Djurgården, så vi är redo. Vi hade ju en bra match mot dem här hemma, så det blev en snöplig förlust. En känsla man kan ta med sig upp till bortamatchen där. Det är det absolut. Vi vet att vi kan slå alla lag i serien och Färjestad, ingen konstighet. Vi vet hur de spelar och vi vet hur vi ska spela. Det är bara att utföra, så kan det gå bra. Tränaren har ju tryckt mycket här den sista tiden på special teams. Framförallt boxplay har blivit väldigt bra. Du är en viktig nyckel där. Mm. Ja, det är roligt. Det är kul att spela boxplay. Det är viktigt att vi inte, som början av säsongen släpper vi in väldigt mycket mål. Och vår procent var ju nere i, jag vet inte, väldigt lågt. Så. Ja, vi har spottat upp oss och det ser bra ut just nu. Är det något särskilt som ni har ändrat där? Ja, vi har ändrat spelet ganska radikalt. Och det har fungerat. Jag tackar tränaren lite grann för det också. Du var ju själv borta någon match här förra veckan med sjukdom. Är du helt 100% fit for fight igen? Nu är jag redo igen. Det är ingen för konstigheter. Det är bara att köra. Och framförallt redo för 8 timmar buss till Karlstad. Hur spenderar man den tiden egentligen? Det brukar vara ganska lugnt på bussen. Alla har sin egen iPad och man ligger på sitt säte. Vi är ganska vana att åka buss. Vi har gjort rätt mycket som man lär sig. Det är ganska kul.